Shoot. Zero. Yes. Shoot. Kommer vassa. Oh. Yeah. Får du hålla den i handen? Ja, visst. Hur mycket får jag? Det går inte. Ska ta en till? Ja. Yeah, mannen. Det var snyggt. Nej. Okej, shoot. Nej, det hann inte. Jag kom ändå upp. Info. Run! Va? Shit! Okej, spring som fan! Spring! Spring! Shit! Det lyfte upp hela det! Jag tror inte jag får med röken. Så, nu vill jag att du ställer dig längre bort. Ja! Run, Forrest, run!